Hej och välkomna till Borås konstmuseum och utställningen Generation, en spegling av 1990-talets konstscen. Jag heter Caroline Gustafsson och jobbar som utställningsintendent här på museet. Men i den här utställningen så har vi samarbetat med externa kuratorerna Lena Mattsson och Ola Åstrand. Kuratorerna är själva konstnärer som debuterade under den här tidsperioden, så som många av de medverkande 25 konstnärerna också gjorde. Och alldeles strax så ska vi ha nedslag i utställningen, men först en kort introduktion av tematiken. Ja, vad hände då under 1990-talet på konstscenen? Några saker som kan nämnas är att svenska konstnärer började etablera sig mer och mer utomlands. Fler kvinnor tog plats på konstscenen. Tidigare hade den varit väldigt mansdominerad. Men också uttrycken, alltså hur man uttryckte sig konstnärligt, förändrades. Tidigare hade det varit mer traditionella uttryck. Men nu tog videoverk, installationer, foto, performancekonsten och den relationella konsten och konceptkonsten en allt större plats. Man vågade experimentera mer. Något annat som hände var att fler och fler gallerier började etablera sig. Det kunde vara ganska unga gallerier, men också konstnärsdrivna verksamheter. Konst ploppade upp också här och var i stadsrummet, på oväntade platser och även i outhyrda lägenheter. Vad som mer kan ha påverkat förändringen på konstscenen var 1990-talets ekonomiska kris. Och kuratorerna beskriver det här som att komma ut på en scen just när proppen hade gått. Ja, vad gör man då? Då kan det vara läge att vara experimentell och kreativ istället. Och precis så blev det också. Många valde att göra verk som kanske i första hand inte skulle säljas, utan hade mer experimentell karaktär. Andra orsaker tros också vara 1980-talets bland annat politiska situation. Och så som konst och samtidskonst ofta fungerar är ju det att man intresserar sig för den tid, den samtid man lever i och närliggande tid. Och under 1980-talet så låg kalla kriget och rädslan för ett kärnvapenkrig kanske som ett hot. Det hade varit ett mörker. Nämnas kan också Tjernobylkatastrofen och den stora AIDS-krisen. Men på slutet av 1980-talet så kom ändå en positivare anda i och med bland annat Berlinmurens fall. Och det går också att märka att det trots allt blev en positivare anda och ett nyvunnet mod i de konstnärliga uttrycken. Även om det fanns en upprorsanda och kaxighet som märks av. En annan stor skillnad på då och nu är ju internet. Det här var ju en tid då visserligen internet lanserades, men 1993 så använde mindre än 2% av svenskarna internet, och internet var på inga vägar heller utbyggt på det sätt, det komplexa sätt som det är idag. Så det som har hänt är ju en revolution i den digitala tekniken och i användandet av sociala medier och internet till exempel. Men det finns också många beröringspunkter med just ämnen som normkritik, även om inte just det ordet användes. Maktperspektiv och feministisk konst har fortfarande en väldigt stor del både då och nu. Kuratorerna menar att det har ju varit svårt att göra en utställning om sin egen generation. Både att försöka vara tidsandan trogen på något sätt. Man har valt att inte ha så mycket måleri med, i princip inget alls i utställningen. Men också urvalet av konstnärer har ju såklart varit tvunget att begränsa. Själva titeln Generation, den är ju hämtad ifrån Douglas Kaplans litterära verk Generation X, som beskriver människor födda på 1960-talet och deras strävan och önskan om att hoppa av det här typiska ekorrhjulet som många befinner sig i.
Och många av medverkande i den här utställningen är ju just födda på 1960-talet och slog igenom som konstnärer på 1990-talet och har varit väldigt viktiga för både svensk men också internationell konstvärld. Nu ska vi ta oss en titt i utställningen. Axel Karlsson Rickson, tidigare Annika Karlsson Rickson, medverkade i en utställning på stan i Malmö 1994 med det här verket Jag säljer ingenting. Det består av tre stycken vepor och affischer. Och det här arbetet knyter an till tidigare verk av Karlsson Rickson där henne har arbetat med ätstörningar och självskadebeteende. De här verken placerades på en kommersgata, alltså en köpgata i Malmö. Men det som hände dagen innan vernissage var att de här veporna revs ner. Och dagen efter kom ett pressmeddelande där avsändarna, autonoma revolutionära feminister, tog på sig ansvaret för det här. Någonstans hade det alltså skett ett missförstånd av budskapet i Karlsson Rickssons verk. Det som hände sen var att veporna producerades igen och sattes upp istället på Malmö stadsteater där de egentligen förlorade sin ursprungliga relation till just det kommersiella perspektivet. Jag säljer ingenting 1994-2020 är ett återbesök och de tre vepor vi står inför här är nyproducerade för den här utställningen och i något mindre skala än de ursprungliga. Katrin Helmerssons verk La Société Phallocentrique ställdes första gången ut i Vanås 1992. Då var det 400 stycken sådana här fallosar som visades utomhus. I Generation har vi 24 stycken exemplar som står på det här podiet. Helmersson inspireras av andra kulturer i sin konst och hon har de senaste 15 åren rest mycket i Mali. Hon har tidigare också studerat i Indien och det var när hon vistades i Indien som hon kom i kontakt med en fruktbarhetsdyrkande plats där lingam och yoni-former fanns, alltså en form av kvinnliga och manliga attribut. Som har varit inspiration till det här verket då, La Société Phallocentrique. I Ebba Matts verk utan titel, Självporträtt från 1994, möter vi 600 stycken självporträtt på konstnären som är placerade under en konvex lins. Och tillsammans bildar de här individuella porträtten en större helhet. Och det som händer när man som betraktare rör sig över de här linserna är att bilderna morfas på grund av linsen. Upplevelsen och bilden förskjuts och perspektivet twistas beroende på hur du rör dig. Inspirationskälla till det här verket har varit Sylvia Pläts litterära verk Glaskupan. Och med det i bakgrunden så får det här verket en än mer existentiell och psykologisk prägel. Lucky People Center, eller LPC, började som en svartklubb i Göteborg. Men har egentligen hela tiden varit en konstellation, en grupp av olika personer som arbetar med film, musik och konst. Vilka som har varit del av LPC har varierat genom tiden. Mest kända kanske de är, i alla fall för en större publik, för sin elektroniska musik och deras sätt att använda samplingar. Deras film Information is Free kom 1994 och producerades av Johan Söderberg och Erik Pauser.
Och som sagt, just nu står vi i verket Rodney King. Verket är inspirerat och hämtat ifrån just Rodney King, som blev utsatt för fruktansvärd polisbrutalitet och som i förlängningen också skapade kravallerna i Los Angeles 1992. Det här är ett verk som är väldigt aktuellt även idag mot bakgrunden av vad som har hänt år 2020 och går också att koppla till Black Lives Matter-rörelsen, människorättsrörelsen som synliggör och vill lyfta polisvåldet och den brutalitet man anses drabba svarta amerikaner. En annan konstnär som arbetar med samplingar fast i visuell form är Per Wisén. Och vi står här inför ett verk i hans serie Reworkings. Tekniken går till på det viset att han gör cut-ups ur konsthistoriska böcker och sedan ett collage utav de här bilderna. I det här fallet är det Caravaggio-bilder som har komponerats till en ny helhet. Och härmed får vi också ett nytt budskap. Innehållet förskjuts och förändras. Och frågor om makt, identitet och sexualitet lyfts via det här verket. Vad är det egentligen vi bevittnar? Är det någonting brutalt? Är det allvar eller är det lek? Per Wisén visar också det här verket, Spinning Top, en snurra som är skapad utav vax och hår. Och det här verket är ett exempel på 1990-talets intresse för objektet. Alltså någonting som på en gång uppfattas fascinerande, men samtidigt också frånstötande och tilltalande på en och samma gång. Värt att nämna är också att Per Wisén har en relation till Borås. Han växte upp här en stor del av sin ungdomstid. Camilla Rydahls verk Aldrig avslutat antal kuber naglar hud gjordes under en workshop där hon gjorde ett performance och limmade samman en mängd olika plexidelar till kubformatet. Samtidigt så tog hon fragment från sin egen kropp som hudrester och naglar och fyllde de här små plexiboxarna med. Det blir en intressant kontrast i det här verket där den artificiella plexin möter de organiska delarna från hennes kropp. Och helheten här upplevs också som en hel stad uppbyggt av fragment från hennes kropp. FA Plus består av Ingrid Falk och Gustavo Aguirre. Och plusset, det står för de som bjuds in att medverka i deras projekt och processer. Installationen vi befinner oss i heter Smitta och är från 1996. Och det här verket består utanför videoverket även utav en faktisk middag som ägde rum där läkare, konstnärer, forskare och filosofer var inbjudna att föra en dialog om just smitta. Och vad kan vara mer aktuellt under år 2020 än just smitta med tanke på den globala pandemi vi lever i. I vilket fall så fick de inbjudna deltagarna diskutera smittans olika karaktärer. Smitta kan ju då som sagt vara en sjukdom, ett virus. Men det kan också vara smittor som sprids på annat sätt, som via idéer, det kan vara språk som sprids och smittar. Det kan vara skratt, fördomar för den delen. Men idéer är någonting som ofta
sprids som ja, kanske en smitta. En av de här deltagarna på middagen var en person vi idag har stött på en hel del i media. Och det är den tidigare statsepidemiologen och WHO-rådgivaren Johan Giesecke. Elisabeth Apelmos, de bästa åren får vi ett smakprov på just nu. Och den här filmen är ju inspirerad av klassikern Exorcisten och är ett av de verk med skräckfilmsestetik som Apelmo skapade under 1990-talet. En annan konstnär som också inspireras av filmens värld är Hans-Jörgen Johansen. Vi står här inför hans installation Resa i febrigt landskap. Och inspirationen kommer härifrån Coppolas film Apocalypse Now. Och alla som har sett den känner kanske direkt igen sig i helikopterljuden och i landskapet med det vajande fältet. Ursprungligen när verket visades så var det äkta sädesax som Hans-Jörgen använde. Men inför den här utställningen har han gjutit nya i epoxy. Konstprojekt Lägenhet var ett projekt som initierades av Stefan Karlsson och Åsa Nacking och pågick under en månad våren 1994. Projektet ägde rum i två olika städer och i två olika outhyrda lägenheter. En i Gårdsten i Göteborg och en i Rosengård Malmö. Det var ungefär 10-12 konstnärer som var inbjudna att medverka i det här projektet och en av dem var Maria Lindberg. Och vi står här inför en nyuppbyggd lägenhet som ska representera den lägenhet Maria Lindberg ställde ut sina verk i. Maria Lindberg är kanske mest känd för sitt måleri och sina teckningar. Typiskt Maria Lindberg är ju också den här lite underfundiga humorn. Och ofta finns en form av drastiska situationer och ett mörker närvarande. Så även i den här installationen. Med verket Oh, it's a beaver ifrågasätter Gisela Schink hur kvinnokroppen ofta lyfts fram att tillhöra någon annan än henne själv. I det här verket skapar hon mer en subjektiv upplevelse av hur kvinnokroppen är till för individen själv och där kvinnan själv får utforska sin lust och sexualitet än via något objektivt öga så som det ofta framställs i pornografin till exempel. Här finns kvinnan till för sig själv och för sin egen lust. En annan händelse som kommer att påverka samtiden var mordet på statsminister Olof Palme 1986. En konstnär som har gjort ett verk av det här är Maja Eysin Öijer av blod vävd mordet på Olof Palme år 1994 skapade hon det här verket. Och vi ser ju en väldigt dramatisk kombination i rött och svart framträda på duken. Färgen röd som blod, men kanske också symbolisk politisk färg i det här fallet. Bilden framstår som en sorts gåta. Det finns någonting mystiskt i den. Nästan som ett sånt här Rorschach-test. Magnus Wallin har arbetat mycket med animationer och digital teknik och film. I det här verket Roll On så har vi ett videoverk tillsammans med de här rullstolarna som tillsammans bildar en installation.
I den här filmen så möter vi personer som lever med funktionshinder som testar olika, så att säga, skydd för normalkroppen, provar dem. Men de ställer också upp dem som en form av mur, som ett skydd framför sig själva. Och Wallin har också intresserat sig, som i det här verket, mycket för just vad vi idag skulle kalla det normkritiska perspektivet, innan kanske just det ordet användes. Men genom att undersöka vad som är normen och vad som anses inte passa i den mallen. Verket Soda Stream av Peter Geschwint. Det här verket består utav många delar och kan nästan fungera som en sorts ready-made. Det finns flera komponenter som tillsammans skapar den här installationen. Och Geschwint har använt, ja, om man skulle drista sig att säga, ganska billiga material som han har satt tillsammans. Och sedan har det här blivit till konst. Vad är det som händer i det här verket då? Vi ser en gestalt och en grön vätska som rör sig omkring. Är gestalten på väg att skjutas upp i rymden? Den siktar högt och kanske slutligen faller platt. Är det en metafor för ekonomiska systemet som havererar? 1990-talets finanskris? Eller är det någonting annat som har fått nog? Mats Leidestam har sedan 1990-talet ägnat sig åt att sammanföra konsthistoriska motiv och analyser med samtidsaktuella frågor. I det här verket så möter vi parklandskapet och en avbildning av parklandskapet. Och de här målningarna placerade han ut och lät dröja sig kvar i de här parkområdena. Parken är också en mötesplats för homosexuella män att ha erotiska möten. Och det här verket handlar just också om de här mötena, men också det våld som homosexuella har råkat ut för genom historien. Den här baseballpåken som ligger där kan såklart symbolisera både en fallos, men också tjäna som symbol för ett vapen som går att skada någon med. I utställningen visas också de fyra säsongerna av Becquerel TV som sändes på ZTV under 1990-talet. Programmet kom ifrån konsttidskriften Becquerel och programledare var Viggo Kavling tillsammans med Kajsa Bengtsson alternativ Emily Persson. I de här avsnitten så ser vi olika kulturpersonligheter intervjuas. Typiskt var också att varje avsnitt har som ett eget soundtrack. Musik har en viktig del i Becquerel TV. Och ofta möter vi också humorinslag. Ja, jag skulle vilja tacka för mig. Tack för att ni har tittat.